Vill du bara grisa upp, Wille? Okej. Okej, då ska jag till Lester's Factory och du ska till banken. Jag ska också till Lester's Factory. Ja, ah, okej. Okay. Get on. Jag antar att jag kör då. You at the bank? You need to wait until the drillers got into their network before making a move. You don't have time or resources to open the vault door any other way. Okay, time to open the vault. Take out your phone and trigger the door. Okay, Fila. You got this. Ooh, fancy little cutscene. Hello. Put on a mask if you haven't already and get inside. Oh, we're just a couple of pigmen, nothing to be scared. Take out the cameras, quick! You'll be broadcasting live oh, shit. To the LSPD if you don't shut them down now! Shit! Would I come on, man? I don't think it's... Please, don't shoot me! Alltid vad vi har är typ skiftar en liv med en mjölkboxen. That's right, bitches. Nej, jag är snart igenom, jag är snart igenom. You better fucking stay calm or I will murder you all and feed you to my children. Wait, what? Get on! Stick with! Jävlar, Pilla. Nu gäller det. Oh my god, han flög! Vägblockad här framme. Yes, se upp den helikoptern, Pilla. He's our escape. Holy shit, Square! Oh. Nice. Kolla på oss. Helt sjukt. Jag fick en achievement för att jag inte tog någon skada under det här.